Hej och välkomna till en helt ny video där jag spelat nya, gamla och icke fantastiska prenumeranter, eller ni alla är fantastiska. Idag ska jag nämligen dra tillbaka. Vi ska ta tillbaka en gammal hyllig utmaning. Jag ska nämligen försöka äta 10 päronsprit på så snabb tid som möjligt. Så håll i hatten, ta fram en pigelin eller päronsprit som jag har och ät tillsammans med mig. Så kör vi igång, let's go. Klara, färdig, gå! Tjus, nästa! Fan! Femte glassen. Femte. Fjärde. Det är ont. Men nu är det dags på femte glassen. Det är bara fem kvar. Hur långt har det gått på fan? Min tunga är helt tillrad. Jag har bara ätit det här. Nu är det dags för glass nummer 7, va? Glass nummer 8, tror jag. Jag vill inte äta päronsprit på länge, vill jag inte. Vad är det du tänker på? Är det bra? Ja. Just det, du fick ett halvkast direkt i munnen samtidigt. Sådär alla kära tittare, nu har jag ätit 10 glassar och vad ont gjorde magen. Man ser nästan på magen att de är kalla varje glass. Ser man att den är kall på för magen. Men jag hoppas att ni tyckte att den här videon var bra. Så syns vi nästa söndag 15:30. Ni har väl prenumererat, tummat upp videon, lämnat en kommentar om ni tycker den här videon var rolig, dum eller om jag bara är helt tokig.